Skepp ohoj, alla landkrabbor. Det är jag som är kapten Pattan. Och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Pirates of the Caribbean här på kanalen med Starstick. Ett nytt spännande piratäventyr väntar. Och avsnittet till ära så har jag grävt fram min gamla pirat sjökaptens outfit. Jag fick ju trots allt en röd hatt i förra avsnittet. Så nu har jag plockat fram min röda hatt. Och det känns riktigt bra. Det känns riktigt bra. Vi ska fortsätta med ett nytt äventyr. Och då ska vi ta oss till A Touch of Destiny. Det är väl... Visst är det här man hälsar på den här voodoo-tanten? Vad var hon nu hette igen? Det kommer jag inte ihåg. Vi får se. Nej, men en kompass. Fantastiskt. Den funkar ju knappt. Ja, den där kompassen som sagt, den visar ju... För den som inte vet, den visar ju det man helst önskar sig. Det man helst vill ha. Den visar vägen dit. Men jag vill ju ha min Elisabeth. Där har vi henne. Voodoo-tanten. Vad var det hon hette nu igen? Hon hade ett ganska kort namn. Ja. Det kan ni bättre än vad jag kan. Är det den rackarns apan? All right, det blir spännande. Har du sett den här damen? Långt bort i det sumpträsket. Dit ska vi. Ja, apan är lös. Alltså jag längtar ju bara tills jag får se David Jones. Jaha, jag tänkte förstörde apanbåten, men det var ju Jack som sköt den. Han är smart. Han är riktigt smart. Jack är en riktigt smart... Va? Nej, okej, jag tänkte, får jag använda dem där? Men det får jag inte. Jag ska ge dem det de vill ha. Nu ska vi ta och samla pengar här så det börjar stå härla till. Jag har ju... Visst har jag tagit och aktiverat... Jag måste dubbelkolla så jag aktiverar den här gånger två. Nej, det var den inte. Sådär, on. Nu. Rackaren så att den skulle vara avaktiverad. Det där får man vara lite uppmärksam med. Klart man ska ha gånger två pengarna när man ändå köpt det. Vad har vi här? Nej, men titta här under fanns det massor med kula saker. Massor med pengar. Där hittar jag en pickadoll. Den ska jag givetvis ge honom. Vad han nu hette. Jag glömmer alltid. Jag kan inte namnet på den där. Jag kan ju inte namnet. Namnen. För den delen. Här håller du på... Ska jag panga grodan? Nej, det ska jag inte göra. Jag ska ta spaden. Nej, vet du vad? Vi gör så här. Jag tror inte jag behöver ha den här pangaren. Du får den. Då kanske jag får... Du kanske blir... Du hamnar i mitt team. Det är ju perfekt. Det är hur nice som helst. Vad var han hette? Hette han Pintel? Pintel, jaha. Ja. Då får han heta det då. Han får helt enkelt heta det. Vad ska vi hitta här då? Fram med kompassen. Ögat. Ja, var ska ögat vara någonstans? Ah. Här är ögat. Hör du, Jack. Här ska vi ta och gräva. Nej, jag måste nog plocka fram det där igen. Okej. Ska... Skämtar du med mig? Jack. Okej, vi provar igen. Vi provar en sista gång. Och så går vi så att vi inte går ner i det djupa vattnet. Oh, ja. Det var så man skulle göra. Nu har jag en spade, så att det är lugnt. Jag gräver... Har de gömt hans öga i en skattkista? Lite taskigt. Där har vi ögat. Lite märkligt i och för sig, men det gör ingenting. Hallå där, här får du ett öga. Det är mitt kära öga som jag redan har. Jag stoppar i fickan. Nu har jag två. Vad var det han hette nu då? Nu ska vi se. Det var Pintel och... Ragetti, just det, Ragetti. Vad kan han göra? Han kastar sin öga. Va? Han kastar det på riktigt sitt öga. Han plockar ut ett till öga. Hur många ögon har han egentligen? Troligen ganska många. Ja, men jag vill utforska lite grann här. Men där kan jag... jag skulle ha sönder dem. En av fem. Okej, nu har vi varit här och dravla alldeles för länge. Kom ihåg, det är jag som är kapten Pattan. Glöm inte bort det. Nu när jag till och med ser ut som en kapten.
Egentligen det jag skulle fått göra, det skulle haft jag skulle nästan haft så svart svart mustasch och skägg. Tänker jag färga håret? Nej, det kan jag inte göra. All right. Whoops. Jag höll på att glömma pengar här. Viktiga slantar. Jag ska fortfarande ha en hel del pengar till. Nu tycker jag den här apan, den lever om nog kopiöst mycket. Kan jag bara stanna var jag vill? Det kan jag göra. Jag kan stanna här. Okej. Okay. Men jag har ju ingen som kan spränga, för du har ju bara en vanlig pickadoll. Och det funkar inte med de där. Där ska man prickskjuta. Där uppe. Hur tar man sig upp dit då? Ah! Skämta inte med mig. Det var trevligt. Sköp. Okej, okay. jag tror att vi fortsätter hitåt. Jag kanske kan ta mig upp här ändå. Nahahaha. Så. Ajabaja. Nej! Okej. Okay. Jag ska bara fria apan. Med lite dynamit. Självklart ska vi fria apan med dynamit. Det är så man gör. Hörru du, det här är ett jobb för Captain Jack. Hörru du, nu får du ta och jobba lite grann. Du får inte vara på latsidan. Wow, det var många blåa pengar där. Det gillar jag. Det gillar jag. Nu kommer det inte alls vara svårt att få True Pirate. En sann pirat. Det är exakt det jag är. Det är jag som är Captain Patan. Kom ihåg det. Ja, nu håller han på att Vad är det för monster? Alltså, för det som man ska verkligen passa sig för, det är ju kraken. Men jag tror inte att det där är kraken. True Pirate, red, så här fort. Nice. Det är ganska trevligt. Det här är det bästa med att ha... Ja, det är inte det bästa med att ha de här pengarna gånger två. Det är att man får dubbelt med pengar. Det är ganska nice. Här ska vi ta och skjuta lite prick. Det tycker vi gör. Han sköt en gång. Men här... Skämtar ni mig? Ska ni hoppa framför mina skott hela tiden? Lägg av med det. Lägg av med det. Hoppa inte framför skotten. Aha, nu ska man superhoppa på dem där. Lite pengar här. Jag behöver ju så åt som sagt. Jag har säkert sagt det. Men jag behöver ju ha massvis med mer pengar. Och när jag säger massvis med pengar så menar jag att jag behöver ha massvis med pengar. Den här ska jag... Där är den till grodan. Bam! Nej. Kan du slå sönder den där? Det kan vi göra. Kan inte skjuta den där, men slå sönder den, det funkar. Jag tror jag måste ta och hoppa över med en fackla. Boom. Boom. Så. Jag vet inte om jag kunde simma med facklan. Det kanske jag kunde göra. Tänt för det här i alla fall. En sak som är säker, att tänt var det här. Kan jag hoppa hit? Yes, det kan jag göra. Så, då har jag tagit alla de där sakerna. Bra. Duktigt, Jack. Duktigt. Du är så duktig. Jag har helt och hållet glömt bort att jag måste ta och kolla. Den är långt borta. Och den här var inte... Den där... Ska finnas här någonstans. Men jag kan ju ändå inte öppna den, antar jag. Nej! Ah, här står jag och såsar på och ser inte... Vad jag ska göra. Den här är ju röd. Den är ju trasig. Den måste fixas. Ska fixas. Ser nästan ut som en robot. Det gör faktiskt det. Ser ut som en robot som håller i den. Vad händer med en blå peng? Viktig blå peng. Otroligt viktig blå peng. Nu får ni ta och göra någonting också. Ni kan inte bara stå och såsa på. Vad skulle kaptenen säga om man såg er hålla på och såsa på det här viset? Ja, då blir det gå på plankan. Som så många gånger förr. Gå på plankan. Gå på plankan. Alltså jag tror att de gillar att gå på plankan. Det är liksom deras grej. Ställ mig till med trubbel och besvär. Gå på plankan. Vad de gör varenda dag. Där ska det byggas. Och hur tar vi oss... vart har vi? Hörru du, kom hit. Mr. Gibbs. Mr. Gibbs. Ska ta och reparera den här. Ah. Det här är ju för att lyfta av apan.
Ska du lyfta av apan? Vad gör ni här inne? Jag tror... Det är apan som kastar bananer fortfarande. Alltså han är riktig rackare, den där apan. En riktig rackare. En rackaprutter. Rackaprutter. Där är även till sån där. Okej. Okay. Så jag får inte hoppa ner i det här. Nej, det får jag inte göra. Det här var nog nedrans smet. Okej. Okay. Det var lite konstigt. Va? Ja, det bubblar i för sig. Så det var ju ganska... Kanske ganska otrevligt att hoppa i det där. Men här kan jag hoppa. Här är det gött. Här kan man simma. Här kan man vara. Här ska jag studsa också. Väldigt viktiga pengar. Hör du, Krokus? Vad gör du här? Nej, det går inte. Jag får bara bananer i huvudet. Bara bananer i huvudet. Jag tror vi tar och fixar den här apan. Det är lika bra. Så. Connecta apan till kroken. Skicka runt den. Vad ska jag göra med apan här då? Ska jag måste bära apan? Den ska jag kasta till krokodilen. Det var lite roligt i och för sig. Jag ska bära apan. Oj, oj. Han var tung. Ja, jag ska katta... jag ska skicka den med katapulten. Så nice. Så himla rätt. Jag tycker jag kommer att tycka om, lille vän. Nej, jag kommer att tycka... Captain Jack. Nu får du fixa det. Så. Och så ska vi ta måltavlan. Nej, okej, nu får du göra det här. Så byter vi till dig. Och så tar vi och pangar. Men sluta skjuta dina kompisar. Hit. Okej, ganska bra siktat faktiskt. Riktigt bra siktat. Om jag får se det själv. Jag kan ta med dig här. Jag kan ta mig upp där också. Om jag så skulle vilja. Den här behöver jag ha. Aha. Ska bara förstöra saker där. Captain Jack. Fixa här nu. Ska stå på den. Vad händer då? Händer någonting här nere? Det vet jag inte. Nej, vänta nu. Jag kanske ska hänga den här. Så. Ska hänga i den. Så måste jag göra. Då fortsätter vi. Alltså hur mycket bananer har den där apan fått egentligen? Alltså han kastar ju bananer som jag vet inte vad. Vill du ha en ballong? Det vill du ha. En badboll menar jag. Inte ballong. Det är en badboll. Det är en badusbollus. Och den är... Var då? Här. Nej. Nähä. Var är badbollen då? Ah, kom igen kapten. Jag kan inte hålla på det där viset. Okej, jag får flytta den här. Det måste vara att den här badbollen... Den är... Alltså, det måste vara någon annanstans. Wow! Det där var en rackars stor krokodil. Skämta inte med mig. Den var ju gigantisk. What? Okej, vart har vi den här då? Nu hoppar vi upp här. Vi måste kolla... Ah, titta här. Här har vi någonting. Vem ska ha den här? Sågtanden. Vad ska jag ha den till? Den måste jag nästan ha till någonting. Den funkar ju som svärd. Definitivt som svärd. Vad är det mer vi behöver hitta då? Men... Visa den... Okej, nu står jag här. Och så tar vi och provar den där igen. Badbollen. Okej, den visar ditåt. Ja, då gick jag ju rätt. Jag vet inte riktigt vad jag... Oh my god! Så svårt är det att hoppa på de här. Kapp! De kan verkligen inte det här med teamplay. Hoppar in i varandra, springer framför varandra när man ska skjuta med pickadollen. Det är helt orimligt. Nu har jag missat en sån här liten krokus. Ja, inte så mycket krokus det är. Kan jag... Varför kan jag inte förstå den för? Ska jag måste... Sådär, nu. Vart tog den vägen, den som jag missade? Är det här? Ja. Ska jag strunta den? Jag vill ju helst inte göra det. Jag vill ju helst inte strunta i den. Så. Vart tog den vägen? Här. Vi svarar här. Här nere. Ah, kom igen!
Hopp. Sådär. Nu har jag bara en kvar. Vet du vad? Du får ta det hit på egen, egen maskin. Vill vi ha den här? Vill vi ha med den? Jag tror att Mr. Gibbs får ta den. Jag tror den passar honom. Han har ju som sagt inget svärd. Han har ju sin hammare. Nej, det funkar inte där. Captain Jack ska vi ha. Captain Jack, sa jag. Aha, det är bara han som får åka iväg. Det är bara han som värde. Titta! Snacka om att jag hade grämt mig om jag inte hade tagit den sista grodan. Eller den fjärde grodan, rättare sagt. Så att jag fick kunna ta den sista grodan. Nu ska vi ha jämnvikt här. Trevligt. Det här blir bra. Men! Badboll. Alltså, jag tror badbollen, den är jätte... Nej! Är den här? Nej men! En badboll! Om jag nu ger den andra tjommen en badboll, vad händer då? Ah, kom igen! Alltså, ni är så mycket i vägen. Schas på er. Kapten Jack, hur svårt ska det vara för dig att göra en sån enkel sak som att hoppa från punkt A till punkt B? Det är inte svårt. Ganska lätt. Vad händer om jag nu lämnar den här? Får jag någonting speciellt då? Vad får jag då? Oh, en båt. Jag hade i och för sig kunnat tänka... Jag tänkte väl att det är väl förmodligen det jag skulle få. Men det skulle kunna lika gärna ha varit någonting annat. Så, vet ni vad? Jag hoppar till de här. Will, nu får du visa vart skåpet ska stå. Gör det. Så, här. Vad ska vi ha? Fast Will, du borde kunna kasta på den där. Det kan du göra. Man måste inte skjuta på den. Man kan ju faktiskt kasta en kastyxa. En cast axe. Cast axe. Ja, så kan man säga. My god, skämtar du med mig? Varför ska du hoppa ner i plurret? Det är ju äckelvatten. Oj, oj. Det är bossfight! Vad coolt. Ska jag panga på den? Det måste panga på den. Vänta, de kastar bomber. Ah, det är det jag ska skicka på han. Nej, hörru du ska ta en bomb. Slut. Okej, så kasta den i munnen. Smak på den. Tar vi upp den här nästa. Kom igen, krokus. Alltså det är en brutalt stor krokodil. Så, kasta i munnen. Nähä, inte det heller. Måste vara snabbare tror jag. Okej, kom igen. Visa gapet. Så, där har vi gapet. Då tar vi sista bomben. 1, 2, 3. Det är bara 3 smällar som gäller. 3 smällar som gäller. Nu provar vi. Nej, det gick inte. Tydligen så kan jag inte ta och kasta på han när han är där. Eller så är jag bara alldeles för långsam. Men om du tar dyken ner nu så kommer du fram och så visar du vilka fina tänder du har. Ja, man skulle kunna kalla mig för lite grann en tandläkare. En pangbra tandläkare. Det är exakt det. Just det. Vänta, menar du att jag ska hoppa på krokodildelar? Den där kan jag inte öppna, det är lite synd. Så jag ska hoppa på krokodildelar för att kunna ta mig till de här andra ställena. Så sjukt nice. Där var ju en sån. En lila, den hade jag verkligen velat ha. Men den får jag inte. Men herregud, vet du vad? Jag lämnar dig där. Du får ta dig hit för egen maskin. Will Turner. Oh my god. Så de här pengarna gillar jag ju. Men alltså, jag är lite kort i rocken. Will. Vi struntar i dig. Captain Jack. Nu får du ta dig, kära apan. Apan som du så otroligt mycket beundrar. Gör han verkligen det? Jag tror inte det. Jag tror inte han beundrar apan. Okej. Okay. Här har vi massor med grejer. Mat, bomber. Vad ska jag ha det till? Ska jag bara rulla den där? Det kanske ska jag göra. Jag tar mig in här. Vad finns det här inne då? Alltså om man kan ta sig in här, då måste det finnas någonting här. Om jag bara rensar. Gör rent hus. Det är ingen som har städat här på flera år. Därför jag städar. Städpatrullen.
Det är städpatrullens. Captain Jack och städpatrullen. Låter som en film. Ganska dålig film kanske. Okej, vi ska rulla den här. Ska vi rulla den ner? Nej, jag vet inte vad. Flytta på det. Aha. Den ska inte dit. Ja, jag hoppar av här. Och så tar vi ett svärd. Men det där räcker inte. Jag måste ha ytterligare ett svärd. Men kan ni sluta ligga här och fjanta på? Så. Ta ditt svärd. Så. Jaha, titta här. Lite godis. Men sluta kasta ögat. Det är inte jättetrevligt. Om man ska vara helt ärlig. Oh my god. Nej, här kunde jag tydligen simma. Okej. Okay. Hopp. Och så fixar vi vredet. Och så tar vi och fixar den där. Nu kan Captain Jack ta sin apa. Sin kära apa. Och så rullar vi tillbaka. Flytta på det. Störst går först. Nej, först går Captain Jack. Oj. Det var tungt. Det var riktigt tungt. Rackarns tungt. Sådär. Okej. Okay. Jag förmodar att det är slut. Cutscenen kommer när vi har tagit oss igenom dörren där. Finns det någon... Det här vattnet kan jag för sig simma i. Wow! Skämta inte med att det där var en stor... Det måste vara en piraya. En gigantisk piraya. Hur kan jag göra någonting med den? Ska jag mata den? Vad kan jag göra här om jag tar fram kompassen? Måste jag stå på land för att ta fram kompassen. Där har vi pirajan. Nej. Jag måste kunna gå... jag måste kunna vara under vatten. Det var rackarns racket. Och treudden. Den finns här borta. Vart är treudden? Hallå den. Aha. Ska det vara här? Jag tar mig inte igenom där. Om jag provar här då. Treudden! Hur långt ska vi gå då? Här inne kanske? Nej men titta. Captain Jack! Han kunde inte ens gå över en planka. Jag förstår inte vad som är felet. Vad är problemet, Captain Jack? Vad är problemet? Så, treudden fixad. Är det den här som kastar på den här trevliga fisken? Det är en annan fisk. Den fisken är här. Där har vi fisken. Ska du ha denna fisk? Ska du ha fisken? Gillar du fisk? Kanske inte. Du då? Fisk! Fisk, här var det fisk. Kom, ta en massa fisk. Jag tror Will, han har extremt mycket problem att kunna ta sig därifrån. Han har fastnat i vinkelvolten. Stackars Will. Jag tror att jag måste nog kunna vara, eller jag måste nog vara en Captain Jack som kan vara ett skelett för att kunna gå vidare med fisken. Så vi struntar den. Där har vi henne. Vad är det hon heter? Vad heter hon? Jag kommer inte ihåg. Voodoo-prästinnan kanske man kan kalla henne. Ingen fängslar min apa. Det där är ju Davy Jones. Det är ju hans kista, alltså Dead Man's Chest. För i den kistan så ligger Davy Jones hjärta. Visst var det så? Jo, så är det. Jag får ett brev. Fick ett hjärta. Fick tillbaka hjärtat. Hon ville inte ha hans hjärta. Då blev man förbaskad. Martin är riktigt sur. Suris. Nu ska vi prata som aldrig förr. Nu börjar han bli David Jones. Fördärvad.
av sin vrede. Alltså jag vill bara ha karaktären David Jones. Det är så sjukt nice. Vad var det hans... vad var det hans båt hette? Just det! The Flying Dutchman. Visst var det så? Jag tror det. Det kan ha fel. Ibland har jag fel, ibland har jag rätt. Men jag tror att det är så. The Flying Dutchman. Ska jag bara ta och rensa här inne. Det är Captain Jack och städpatrullen. Där ska jag göra någonting. Här var det massor. Goda saker. Vänta. Det var... Ah. Ska jag... Nej, jag ska inte sätta mig där. Den ska jag hänga i. Den. Så, nu ska vi ta oss in där. Eller ta oss upp, rättare sagt. Men titta, Mr. Gibbs, det är fortfarande kvar ditt svärd. Vad trevligt. Captain Jack, finns det någonting här inne som vi ska hitta? Nej, det gör det inte. Ja, strunt sagt samma. Vi fortsätter uppåt. Här ska det byggas. Här ska det byggas. Bomber och granater. Där fick jag första delen. Nej, den ska nog puttas faktiskt. Här. Det ser ut som att någonting gömmer sig bakom denna. Nej. Inte det. Okej. Vad ska vi använda den här till? Ah, jag ser. Här uppe i taket. Här uppe. Här är du. Will. Nej. Hur ska jag få tag i den där då? Aha, fallucka. Missade jag den? Det gjorde jag. Då hoppar jag hit nu. Men det var inte det jag skulle göra. Jag ska inte vara här. Jag kastar ett öga. Jag kastar ett öga på dig. Så att du inte håller på med några fuffens. All right. Då får vi inte gå tillbaka om det inte är någonting i den här som jag ska ha. Vad var det jag missade då? Vad i hela friden var det jag missade? Jag kan inte putta den där. Den ska ju puttas. För att jag behöver ha de resterande delarna. Och ah, my god. Det är så jag ska göra. Hur kunde jag inte se det där? Herregud. Så, nu har jag fått dem där. Han kan inte hoppa upp, men han kan åtminstone klättra. Och trevligt. Nu kan vi putta sakerna som behövs till vad hon som nu heter, vad hon nu har för namn. Hon har ett namn, det vet jag ju. Men vad hennes namn är, det vet jag inte. Här kom det grejer. På ditt fina bord. Nu hoppar vi ner. Och så bygger vi ihop. Det är en karta. Det är en karta. Och här ska vi bygga ihop. Det här är ett uppdrag för Captain Jack. Det är en sak som är säker. Ta förstoringsglaset. Åh. Jag får leta. Nice. Det här är nice. Okej, ingenting här. Ingenting här. Där har vi någonting. Den kan jag titta på. Jag följer efter den här. Är det här The Flying Dutchman? Vart åker det här fartyget? Skeppet. Vart åker det någonstans? Okej. Okay. Ett sjunket skepp. Är det nyckeln till The Dead Man's Chest, David Jones kista. Men David Jones har ju den, han har väl den nyckeln på sig va? Eller vad? Sköt den apan. Han älskar den apan. Herregud, han älskar apan. Ja, det är roligt. Älskar apa. A Touch of Destiny, banan är avklarad, helt fantastiskt. Och jag har fått Pintle. Och jag har fått vad han hette, den andra snubben. True Pirate, trevligt. Det, nu kommer det vara ganska lätt att få True Pirate eftersom att jag har alla mina studs gånger två. Och jag fick över 100 000 för den här banan. Det har ju aldrig hänt. Det är riktigt nice. Många minikits. Fick en... hur många guldklossar fick jag? 13, 14 och 5. 14, eller? Return to port, det ska vi göra. Return to port. Och vad ska vi hitta på här då? Ja, inte speciellt mycket. Avsnittet är i princip slut. Hur är det med...
Hur är det med guldklossar? Hur många hade jag nu? Kan man se det? 14. Ah, 14. Det är väl 15 jag behöver ha för att kunna fortsätta fortsätta ralla runt. Men vad ska vi hitta på i nästa avsnitt? Deadman's Chest. Och då ska vi se här. Då har vi The Dutchman's Secret. Nice. Det låter riktigt spännande. Då hoppas då att jag får träffa David Jones. Det hade varit otroligt förmånligt. Jag vill ha han. David Jones, en cool rackare. Jag tror det. Det känns som att han borde vara... Känns som att han borde vara ganska stor också. Eller? Ska han vara lite större än de här vanliga legoburna? Eller är lika liten? Jag vet inte. Hur han ser ut? Den som vet, den vet. Den som inte vet, den får ju se det i ett annat avsnitt. Kanske nästa. Vad vet jag. Men det är slut för den här lilla episoden. Och tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv där någonting kul i kommentarsfältet. Skriv gärna vad hon heter, den här... Vodotanten, Vodoprästinnan. Jag tror hon är Vodopriestess eller sånt där. Ja, strunt sagt samma. Vad hette hon? Jag skulle försöka kunna kolla upp det, men jag är för lat. Och slutligen, prenumerera på kanalen, kolla in Instagram, finns länken till affär i videobeskrivningen, så ses vi en helt ny video. Och kom ihåg, till nästa gång, det är jag som är kapten Pattan. Hej då!